Chegou tio, ela chegou três tio, flo. Figuren visar grafen til i, likame f av x, x ska visa grafen först. Ja då, chetren tio. Det var inte så bra, men jag hoppas att ni ser det att den här är vår x-axeln. Okay. Vad säger den? Bestäm om följande värden är större än, mindre än eller lika med 0. Så ska vi ha a där nu då. F prim 2. Vi ska titta på 2. Där är 2. X är 2. Betyder att den här är min punkt. Så det går bra. Så blir det, går det hållet. Så det är negativ. Riktningskoefficient på den. Så blir det negativ. Mindre än 0. B. F prim 1. Vi ska titta på 1. Där. Som jag gör så. Det blir lika med 0. Den lutar inte sig. C. C. F prim. Negativ 1. Så här är negativ 1. Och ni ser att den går upp. Så det måste vara större än 0. Och det här är A. Ja, just det. Allt det här är A. B nu då. Vad säger B? Funktionen i figuren är f av x. Skriver jag där. Lika med negativ 2x upp till 2. Och därmed 4x och därmed 6. Beräkna med deriveringsregeln värdet på f. Den som vi har fått nu då. F prim först nu då. F prim x först. Så får vi negativ 2 multiplicerar med 2. X upphöjt till 2 så tar det med 1. Och därmed 4. Jag hoppas att ni förstår det redan. Att, ja, den här blir 1. Och den här blir 0. Så. Okej då. Jag gör det. Och därmed 0. Okej. Om ni vet inte varför det blev 0 så ni måste titta på 2305 och 23. 307 kanske jag gick igenom dem. Okej. Så har jag negativ 4x. Och därmed 4. Den här blir 1. Så f prim 2. Så har vi negativ 4. Multiplicerar med 2. Och därmed 4. Så det blir negativ 4. Och negativ 8. Och därmed 4. Och negativ 8. Så vi har mindre än 0. Det är negativ. En annan penna kanske så att ni blir inte förvirrad. F prim 1 nu då. F prim 1 så har vi negativ 4. Multiplicerar med 1 och därmed 4. Det är 0. Som vi har fått där. Det var bra. Och sen F prim negativ 1. F prim negativ 1 så har vi negativ 4. Multiplicerar med negativ 1 och därmed 4. Så får vi 8. Det är större än 0. Det var jättebra. Det funkade.